ni säkert kan höra på min röst så är jag fortfarande sjuk. Det här är första dagen jag faktiskt har lyckats ta mig upp ur sängen. Egentligen skulle jag behöva ta det lite lugnt idag och inte hålla på och filma och göra massa jobb och sånt. Men den här videon måste upp idag. Nu när ni kollar på den här videon så har jag äntligen öppnat min merchandisebutik. Alltså jag har jobbat med det här i över ett år och nu är det äntligen klart. Ni anar inte hur mycket jag har slitit och jobbat arslet av mig för att allt det här ska funka och för att det ska bli bra. Det har varit jättesvårt, men allt är äntligen klart nu och nu kan jag pusta ut och äntligen ta det lugnt. Så hemsidan heter då murdersarmy.com och den här hemsidan, den är på engelska, men det går som sagt att beställa om du är svensk också. Vi skeppar över hela världen så det spelar ingen roll vart någonstans du bor. Jag har startat upp det här och börjat med 4 olika tryck. Men det kommer förmodligen komma fler tryck i framtiden och fler olika produkter att välja mellan. Just nu går det bara att köpa t-shirts, tjocktröjor, hoodies och tygväskor. Och på hemsidan så är varje produkt antingen visad som svart t-shirt eller vit t-shirt. Men det finns fler färger att välja mellan. Du kan välja mellan rosa, röd, grön, grå, gul. Det finns många olika färger att välja mellan och olika storlekar. Det finns barn t-shirts och det finns vuxen t-shirts. Det var lite snabbt om sidan så jag hade tänkt att bara visa upp de här trycken lite snabbt för att visa er hur allting ser ut. Vi kan ju ta och börja med t-shirten jag har på mig. Det här är faktiskt min favorit. Jag älskar det här trycket. Det är jag som är målad som tecknad. Jag håller i en vloggkamera eller YouTube-kamera och så håller jag en gris. Och så står det text Moa Murderess och så ser det lite så här fladdermöss och någon liten läskig grej. Det är min favorit bland alla trycken, men det känns lite weird att ha på sig en tröja med tryck på sig själv. Och de här kommer jag också kunna signera på framtida fanträffar om ni skulle vilja det. Sen så går vi vidare till det här trycket har ni sett förut där det står Murderous Army. Jag visade ju den i en vlogg någon gång och alla var ja, jag ser så mycket fram emot det här. Och det här var faktiskt mitt favorittryck tills jag fick hem det. För jag beställde som sagt hem provtryck för att jag ska kunna tvätta dem och se och känna på om trycken är bra. Jag har tvättat de här tröjorna 5 gånger och trycken, alltså det är jättebra kvalitet på både tröjan och trycken. Men det jag inte tycker om med det här trycket, med Murderous Army, är att på hemsidan så är det här röda jätterött. När det trycks upp på kläder så blir det ljusrött och mer brunaktigt, vilket jag inte tycker om, för att jag vill att det ska vara sådär, alltså väldigt väldigt rött. Men anledningen till varför det blir den här färgen är för att tryckeriet som jag jobbar med, de har inte den typ av röda färgen. Det här är den starkaste röda färgen de har. Och jag hade faktiskt tänkt att ta bort det här trycket och inte sälja det överhuvudtaget. Men jag kommer ha det uppe ett tag i alla fall för er som vill köpa det. Alltså det är inget fel på trycket så, det är ju skitcoolt tryck. Det är bara att den röda färgen är lite ljusare än vad som visas på sidan. Men som sagt, den går fortfarande att köpa för er som vill. Sen så har vi den här tröjan med ett tryck där det står Hello, shit pommes frites och freaking awesome. Vilket är typ 3 ord eller citat eller vad man ska kalla det som jag brukar säga väldigt ofta. Och de här går ju som sagt att köpa i olika färger. Du behöver inte köpa den i vitt eller svart eller så. Utan det finns ju rosa, röd, grön och allt sånt där. Och samma sak med den här. Jag tog den här också för att visa en svart tröja. Men då är det här trycket vitt istället för svart. Det här är också ett av mina favorittryck. Jag tycker de här är jättefina. Det här kan jag åtminstone ha på mig utan att känna så här bara okej. Fett awkward att jag har en bild på mig själv. Jag har tyvärr inga hoodies att visa upp, men jag har känt på kvaliteten och så. Och det är jättebra kvalitet och jättefina saker. Men jag har däremot tygpåsar att visa upp. Här har vi ett med, ja men trycket Murderous Army. Och de här tygpåsarna har en platt botten. Som jag har pratat om förut, att jag tycker, alltså jag älskar tygpåsar med platt botten. Och sen så tog jag en sån här tygpåse för att se hur det här trycket såg ut som svart. Det är också, ja men typ på sig med det här trycket på. Ja, det finns väl inte så mycket mer att säga. Jag har visat trycken i alla fall. Och anledningen till varför jag måste lägga upp den här videon just idag är för att om ni beställer nu så hinner sakerna komma hem innan jul. Så om ni önskar er någonting av det här i julklapp, säg till era föräldrar, era syskon, era släkt, era kompisar att det är det här. Det är det jag vill ha. Eftersom de här sakerna trycks upp i Finland så tar det ungefär 3-5 arbetsdagar innan man får hem dem om man bor i Sverige. Så, det var faktiskt allt för mig. Nu ska jag sluta innan jag tappar rösten helt och hållet. Jag hoppas att ni tycker att de här trycken är fina för att jag har kämpat med dem så jäkla länge. Länken till sidan finns här nere i beskrivningen. Kolla in den.
Sprid till era vänner. Köp likadana t-shirtar så att ni kan matcha med era kompisar. Och vi ses i nästa video. Bye bye.